sista. Nu ska vi närma oss när svensken äntligen klev rakt in i cyberspace. Plats 55. Internet breakar och drar igång det svenska IT-undret. Svenska medievanor är under hela 1900-talet nere på u-landsnivå. SVT och Sveriges Radio monopoliserar i årtionden ljud- och bildmedia och skapar en uppgivenhet och trötthet hos svenskarna som nöjer sig med vad som bjuds. Förändringen inleds i februari 1993 när entusiasten Per Hedbor startar Sveriges första hemsida för dataföreningen Lysator i Linköping. Svenskarna, utsvultna på nya mediala kickar, blixtförälskar sig i internet som plötsligt finns överallt. Till och med i den stockkonservativa Melodifestivalen där Nick Borgen 1997 klargör att vi nu klivit in i en ny era med sin låt World Wide Web.